Ja, hej hej och välkommen till Inga konstigheter. Det är jag som är Figgen och vi är på den spanska solkusten och Casa de Acai, där vi har varit i hundratals generationer för att testa om kött smakar kött. En person som länge har saknats på kanalen, ja, det är min lillebror Acai. Välkommen. Hallå, hallå. Välkommen till Casa del Acai. Ja, hej hej och välkommen till Inga konstigheter som äntligen har fått loss Acai. Hej på dig. Här i värmen alltså. Mm, det har hänt en del sen du var med sist. Ja, jag har blivit vuxen. Jag har ju skaffat ett mansion. Ja, ett mansion och en avkomma. Ja. Ja. Sen att det, om det räknas som att bli vuxen bara på grund av det, det vet inte jag. Men idag ska vi testa om vi kan känna skillnad på kött och kött egentligen. Vi har ju ett urval här av olika typer av köttdetaljer. Ja. Ja, jag har ju lite fördomar kring kött till exempel. Typ så här irländsk, det känns sämre. Mul- och klövsjukan. Ja, det känns skeptiskt. Jag vet inte om vi i Sverige är så innötade i svensk kött är bäst. Eller om det faktiskt är så. I don't know. Sen så har vi då från ICA, hashtag är sponsrad, men snälla ICA, hör av er nu. En rostbiff i bit. Ja, en klassisk rostbiff. Ett halvt kilo så. Ja. Och enligt Thomas så är det vissa restauranger som fular sig gällande oxfilén och serverar rostbiff istället. Så kan vi känna... Man har ju hört talas om åsnekött också. Ja. Det har ju florerat att det har kommit in en liten filé då och då. Och skulle det vara så att du skulle vilja se oss testa till exempel alligator, känguru, struts? Lite sånt som jag har på bakgården. Ja, nu syns inte de för de vilar. För det är liksom middagssol och siesta och så vidare. Lämna gärna en kommentar om tumme upp. Sist men absolut inte minst så har vi Thomas hitta här. Den här är uppfödd på gräs. Ganja. Det här är då ett gräsuppfött nötkött som är det finaste av det fina. Gräset ger en typisk mörk röd färg, lätt tonat fett och en ovanlig, tydlig, djup och nyansrik smak. Den här biten är dessutom särskilt utvald av oss. De har skär 30 bitar och sen, den tar vi. Mm. Okej. Okay. Och det här kommer från Irland och Nya Zeeland. Samtidigt? Ja, det här är Irland just. Ska vi steka kött? Och inte på vilket sätt som helst. Utan Acai har jag gått och blivit Fredde från Solsidan. Han har ju skaffat en grill. Det är en Weber Performance. Det bästa av det bästa. Du har gasolen. Du har kolen. Det är väl inte så mycket mer än så. Det vill bara slänga på dem här då. Jag tänker bara salt, peppar. Ja. Och sen får vi typ blunda när vi äter. Thomas får mata oss. Det blir kul. Det blir spännande. Där måste man kunna hitta en smidigare lösning för, tänker jag. Ja, men att öppna kött. Jag tänker så här. Om du äter kött, då ska du kunna se om egentligen slakteriprocesser och sånt. För annars är det inte värdig. Okej, vi ska äta kött. Vi ska äta kött. Ser ut här. Kolla här. Det tar lite tid att vända på oss. Ska äta kött, ser du? Ska äta kött? Mycket kött. Kött är gött.
Det är också klart. Ja. Okej, nu jävla ska vi käka kött. Bra med protein, alltså. Gains! Och glöm inte att du kan bli medlem här på kanalen. Du kan också köpa vår otroligt härliga merch på ingakonstigheter.nu. Och har du sett så här långt, ja, då är det bara att prenumerera. Så tutar vi igång mätandet. Nej, men så här, elen. Vad fick jag ge för elen kom här nu från Vattenfall? 760 spänn. Det var som jag har på vintern. Ja, då är det så här att ni går helt enkelt från... Båda går från samma. Ja. Så höger, vänster. Ja. Eller alltså, ni får välja vilket håll. Ja. Men båda tar samma. Okej. Okay. Okay. Börjar vi med den här då? En verkligen mediumkärna skulle man nog säga att det är. Mm. Alltså, ska vi döma efter vi är klara måste vi nästan få göra. Mm. För att döma bara på den där biten är jättesvårt. Ja. Jag skulle säga att det här är en T-bone steak. Det vet inte jag än. Okej, okay. Men vi kan ju så. Gå vidare. Om ni inte vet så bara ja, säg ingenting. Mm. Jag har en tanke nu i alla fall. Oj, vad svårt. Jag måste bara till sista så kommer jag kunna naila allt. Ska vi se om du håller med mig. T-bone, rostbiff, oxfilé. Exakt så. Mm. Men säg då! Thomas. Rätt! Ah! Hej Tyson! Mm. Ja, kära tittare, det var inte så svårt. Nej, det där alltså, vi är ju gedigna köttätare ja, och köttälskare. Ja, vi har gjort det här i generationer. Mm. Vill du starta något kul med din generation? Det är att bjuda in hela mamma och pappa att titta på det här. Eller barn, eller vad du nu har runt omkring dig. Skitsamma vad du har. Bjud in folk, titta på inga konstigheter och tumma upp klippet. Ja, så ses vi nästa lördag 9.00. Ha det gott nu! Hej då! Hej!